Jaha, då har klockan slagit 16 och vi vill varmt välkomna till Hjärnfondens alldeles första webbinar. Vi befinner oss här på Kungliga Ingenjörs... Det är så svårt namn. Kungliga Ingenjörs... Vetenskapsakademin, IVA även kallad, här på Grev Turegatan i Stockholm. Och vi är otroligt glada att ni är med oss och tittar. Vi hade naturligtvis allra helst haft med här hos oss i den här salongen idag. Men det här får duga, för så är det ju för oss i de här tiderna. Så att vi är jätteglada ändå att ni följer oss här under den här timmen. Och ja, vad händer då? Ni kommer bland annat att få träffa Stefan Einhorn, det vet jag att många av er ser fram emot, som ju är aktuell med sin nya bok, den här boken. Konsten att fördärva sitt liv, eller inte, står det lite på slutet där. Jag kan ju då varmt rekommendera denna. Ni ska få höra mer om vad den handlar om. Men det handlar lite om det här med att till exempel konsten att gräla sönder sitt äktenskap. Det är kanske några känner igen lite grann att man har en tendens att göra. Eller varför inte konsten att aldrig säga förlåt? Ja, Stefan får reda ut varför han har skrivit boken och vad det här handlar om. Och Stefan kommer också att berätta för oss och prata om sin kroniska neurologiska sjukdom som han har haft en tid och som han också har valt att berätta om nu den senaste tiden. Och med oss också har vi Per Svenningsson och han är professor och överläkare på Karolinska Universitetssjukhuset. Och han forskar på det här området och ska berätta mer om den här sjukdomen för oss och hans forskning om en liten stund. Nu ska vi bjuda in, tyvärr inte här, men det får gå nästan lika bra. Han sitter hemma bland alla sina böcker och vi vill då säga varmt välkommen till Stefan Einhorn. Överläkare, man vill ha applåder och så här musik, men du får nöja dig med min applåd. Välkommen Stefan, är du med oss? Ja. Hej, överläkare främst, men författare, föreläsare och ja, all konstnär på alla sätt. Och har skrivit många böcker, det här är din senaste, Konsten att fördärva sitt liv. Ja. Varför vill du skriva den boken, Stefan? Ja, jag har ju skrivit sån här uppbygglig litteratur tidigare, konsten att vara snäll och vägar till visdom och hur man ska bli klok och hur man ska bli god och sådär. Så nu tänkte jag vända på steken och skriva hur man får ett riktigt uschligt liv. Ja. Hur man fördärvar sitt liv, hur man utvecklar sin destruktiva förmåga så att livet blir ett elände. Och syftet är naturligtvis att människor ska leva ett eländigt liv. Nej. Inte. Nej. Utan tanken är ju naturligtvis precis tvärtom. För att om man gör precis tvärtom mot vad jag skriver, då får man nog ett riktigt, riktigt bra liv. Precis, och du ger ju också exempel på hur man då kan göra om man inte då vill leva det här destruktiva livet, ska man ju säga. Ja, man kan säga att varannat kapitel handlar om hur man bär sig åt för att förstöra sitt liv. Och varannat kapitel handlar om hur man kan förändra sitt liv om man nu väljer vägen. Jag tycker det är intressant om man läser den här boken som tycker det är roligt att läsa den här typen av böcker. Att den lite vänder på perspektivet, precis som du säger. Alltså du säger det man inte ska göra. Och man känner ju igen sig ganska mycket i boken på saker som man faktiskt råkar göra. Som man känner att det där är ju inte helt toppen. Alltså det blir på något sätt en påminnelse om lite grann att vi är människor och gör konstiga saker. Men det blir ganska effektivt. Har du haft med dig det liksom i tanken när du skrev boken? Ja, tanken är ju då att man ska känna igen sig. Oj då, det där är ju visst jag. Och det stämmer att det förstör för mig. Då kan man ju välja att göra någonting åt det. Och man kan också välja att inte göra någonting åt det. Om man vill ha ett fördärvligt liv. Många har ju också studsat till lite. Vi känner ju varandra lite privat. Har en stora glädjen att känna dig privat. Så det var extra roligt att just du är gäst här idag för mig. Men man studsar till lite för du är väldigt rolig privat. Men kanske inte alla känner igen att du har mycket humor. Och det är mycket humor i den här boken. Vad har det betytt för dig? Ja, tack för de orden, Katti. Varsågod. Det är som en av mina bästa vänner till och med. Jag får lägga till det. Och jag tycker det är viktigt med humor. Jag kan inte säga någonting om min egen kvalitet på humor.
Men jag tycker det är viktigt att lyfta den biten. Och jag, när jag föreläser, vilket jag har gjort innan covid kom ganska mycket, så brukar jag vara både allvarlig och se tillvaron med glimten i ögat. Mm. Och humor är ju på något sätt en förutsättning för att man ska kunna förändra sig, som jag ser det. Det finns ju undersökningar som visar att fanatiker, de saknar humor. Mm. Så det finns en koppling mellan att sitta fast i sitt eget perspektiv och att sakna humor. Har man i regel också självinsikt och självironi, och det är bra verktyg på vägen om man vill utvecklas och även ha ett bra liv. Och kunna liksom skoja om sig själv och se sig själv utifrån känns väl lite viktigt då alltså. Mm. Men du, den här destruktiva kraften som du ändå beskriver, om än i humorform, som vi ju lite till mans mer eller mindre liksom har i oss. Vad tänker du om den? Var kommer den ifrån? Ja, människan är ju inte en perfekt varelse så att säga. Vi har utvecklats genom evolutionen och vi har tagit gigantiska kliv framåt den här senaste årtusenden. Och vi är ju grottmänniskor som på något sätt har hamnat i 21 århundradet. Och då är det inte märkligt att med grottmänniskans konstitution konfronteras med hela den verklighet vi har omkring oss idag. Det gör det ju svårt att leva. Mm. Men vi kan då komma ihåg att i en undersökning så sa 93% att de var ganska eller mycket nöjda med livet. Och 91% sa att de var ganska eller mycket lyckliga. Så att vi är huvudsakligen mår vi bra. Mm. Och huvudsakligen gör vi rätt, så att säga. Men sen har vi mörka sidor. Vi har egenskaper som drar ner oss. Och de är viktigt att vi blir för det första medvetna om, och för det andra ges en möjlighet att ta ställning till om vi vill fortsätta att fördärva för oss själva och för vår omgivning. Mm. Vi vill förändras och så att säga ta itu med de här negativa sidorna. Och i den andan har jag skrivit den här boken. Men du, det kan ju vara en extra uppförsbacke nu i de här tiderna där många faktiskt känner sig ganska eländiga, ensamma, oroliga. Man kanske är orolig för sin ekonomi och man har det tufft, man får inte träffa sina gamla föräldrar. Det finns ganska mycket hinder nu för att känna att man kanske orkar med att vara så positiv. Vad kan du liksom dela med dig av det, som tankar kring hur man kan förhålla sig till det vi är i exakt just nu, också lite med hjälp av den här, med stöd av den här boken? Ja, jag skulle säga att det är väldigt viktigt att komma ihåg att det här går över. Det här är en tillfällig händelse i människornas liv. Det kan komma tillbaks i form av nya virusar eller andra smittsamma ämnen. Men vi kommer att få ett vaccin. Vaccinerna verkar förvånansvärt faktiskt bra. Mm. Och det gäller att hålla näsan ovanför vattenlinjen fram till dess, och så ska man vara försiktig. Det är det viktigaste, att man är försiktig, och sen att man utvecklar nya sidor av sig själv, till exempel att man kommunicerar digitalt på ett annat sätt än vad man har gjort tidigare. Och det visar sig att alla upplever inte det här som genomgående negativt, utan man kan uppleva att det finns även fördelar med det här. Till exempel att man slipper resa omkring hela tiden och åka till arbetsplatsen. Till exempel och åka på möten. Mm. Idag är det i vårt hem. Och det är ju faktiskt en, i vissa avseenden, en kvalitetsökning som jag ser. Det var någon som sa igår att de tyckte det var lite skönt för de slipper fira jul med sina släktingar. Ja. De har något att skylla på. Behöver slippa åka. Men finns det någonting annat man kan passa på med, tycker du, om man tänker rent självutvecklingsmässigt när man har mycket tid för sig själv och sitter i sin ensamhet, så att inte ensamheten blir så dyster? Ja, man ska naturligtvis läsa den här boken. Självklart. Och utöver det? Utöver det
det är ju en möjlighet att utveckla olika sidor hos själv. Man kan säga, det här håller på ett år tror jag, ungefär. Det började i mars och jag tror faktiskt att vi i början på nästa år har ett vaccin och allt fler kommer att, så att säga, inte behöva isolera sig. Mm. Och då kan man ta det här året för att till exempel lära sig nya saker, lära sig ett språk, lära sig spela ett instrument. Man kanske ska läsa de här böckerna som man inte haft tid att läsa. Mm. Man kan lära sig hur man kommunicerar på datorn och skaffa sig ett umgänge på det sättet. Det finns ju, livet är ju fullt av möjligheter. Och det är viktigt att man inte, så att säga, gräver ner sig i... Jag har skrivit ett helt kapitel om att tycka synd om sig själv. För att det är inte bra. Det är det sista man ska göra. Betrakta sig själv som ett offer. För att då blir det inte lika roligt att leva som om man sätter sig över det och så att säga ser sitt eget ansvar i hur man lever sitt liv. För att yttre omständigheter begränsar oss, men inom de ramar som finns är det vi som väljer. Ja, och du säger väljer, för det som slår när man läser boken är också att det faktiskt är, det kan låta som en klyscha, men varje grej man gör, det är ju faktiskt ett val man gör. Alltså hur man väljer, ja, att förhålla sig till en situation. Mm. Och om vi gör en liten brygga där till att förhålla sig till sin situation, så förhåller du dig ju till en situation just nu och har gjort ett tag. För du valde också i samband med att du skrev boken att gå ut med att du har Parkinson. Ja. Hur var det för dig när du bestämde dig för att nu vill jag berätta det? Ja, jag har ju gruvat på, så att säga, att när jag ska berätta det. Och jag har väl inte gjort det tidigare av flera skäl. Dels för att jag har liksom ett motstånd mot att människor ska tycka synd om mig. Och det andra som fick mig att tveka var att jag oroade mig för att jag skulle ha en stämpel på mig. Att jag inte skulle, så att säga, vara Stefan Einhorn, författaren eller professorn eller liknande, utan att Stefan Einhorn med Parkinson-diagnosen. Mm. Det var väl det som höll tillbaks mig. Plus att jag tyckte det var privat. Det var en angelägenhet för mig, min familj och mina vänner. Och jag kan fortsätta då och säga att sen kom det till en punkt när jag kände att nu var det dags, och då tyckte jag att det var, för att delvis har den här insikten om den här sjukdomen legat som ett frö till den här boken, för att sjukdomen har gett mig ett perspektiv på tillvaron som har djupnat, och det perspektivet som egentligen den här boken har växt fram, att man, som vi har pratat om, att man har ett val. Mm. Jag upplever livet som väldigt rikt och väldigt glädjefullt i många avseenden, trots att jag har den här sjukdomen. Mm. Och man kan säga så här, att en nyckel till att jag ser det på det sättet är att jag tänker mindre på vad jag inte kan göra och mer på vad jag fortfarande kan göra. Och det kan man säga är ingenting jag har funderat ut, utan det, så att säga, visade sig att det var så jag resonerade. Det var så jag reagerade. Men du, Stefan, många tror jag, det är inte svårt att förstå att om man ska berätta om en sån här sak så är man just rädd för de saker du nämnde. Att man ska få en ny blick på dig och så. Men nu har du ju berättat, och dina farhågor då, har de besannats, eller hur har det blivit för dig? Nej, jag kan inte säga att de har besannats. Jag tycker inte egentligen att jag känner inte av att jag på något sätt har drabbats av att jag har gått ut och berättat det här. Å andra sidan så har jag ju haft sjukdomen. Jag fick ju första symptomen för 13 år sedan.
Och jag fick diagnosen för 8 år sedan. Och jag känner mig så att säga hemtam i min sjukdom på ett annat sätt än om jag hade gått ut första året eller andra eller tredje året. Men jag kan egentligen inte så här hittills säga att det har inneburit några nackdelar. Åtminstone inga nackdelar som jag har blivit medveten om. Du säger 13 år sedan första symptomet. Och som jag nämnde, vi känner ju varandra och har känt varandra länge. Och jag var med de där 13 år sedan när det var någon tumme som gjorde lite ont. Och det var lite diffusa symptom. Och så dröjde det ganska länge innan du ändå fick diagnosen. Men nu när du ser tillbaka, vad var dina första symptom? Det var ju att högerarmen inte riktigt hängde med som den skulle. Och det var väl det viktigaste symptomet. Jag märkte ju att högerhanden, som jag är ju högerhänt, inte var lika duktig som den brukade vara. Plus att jag tyckte att det var svårare att formulera ord, speciellt vissa bokstäver. Och då gick jag till en neurolog och blev utredd och friskförklarad. Gick tillbaka och sa att det är något som är fel, blev friskförklarad. Så att gick tillbaka och sa att det är något som är fel. Och blev då skickad till en psykiater som, och under diagnosen ångestneuros med sjukdomsfobi, alltså hypokondri helt enkelt. Och jag accepterade det och tyckte det var väl bra att jag inte var, att jag var lite knäpp och inte hade en sjukdom. Men sen gick några år och till slut så kände jag ju att det här stämmer ju inte. Och då blev jag utredd och då fastställde man diagnosen Parkinson. Mm. Och på sätt och vis kan man säga att min reaktion var ju snarare lättnad, för att jag kände att jag blev trodd. Och jag blev ju satt tidigare på antidepressiva då, men för att jag hade då ångestneuros med sjukdomsfobi. Men då kunde jag ju sluta med antidepressiva och börja med Parkinson-medicinen istället. Och på den vägen är det, som man brukar säga. Vi ska få höra mer om just den sjukdomen om en liten stund av Per. Men hur kan du beskriva hur du lever idag och på vilket sätt har du så att säga hindrar sjukdom dig i din vardag, skulle du säga? Ja, det är väl dels att jag är inte lika smidig som en panter längre. Jag är klumpigare än tidigare, jag är stelare än tidigare och jag är lite tröttare än tidigare, så att jag kan sitta och nicka till framför datorn ibland, vilket delvis, ja, men det är väl de viktigaste symptomen. Och sen till det kan man lägga att jag genomgick en misslyckad höftoperation för 4 år sedan. Bytte höft och det gick inte så vidare bra, utan jag haltar sedan dess. Men det är ju på grund av den, ja. Det är på grund av den. Ja. Jag har ett, vad man kan kalla en dubbel problematik, och det gör att jag kan inte gå speciellt fort och inte speciellt långt heller egentligen. Men jag har ju parkeringstillstånd för handikappade å andra sidan. Så det är inte som inte har någon gott med sig. Nej, någon fördel ska man väl ändå ha. Men tycker du att hjälper det så här med sjukgymnastik eller röra på sig? Eller finns det någonting som hjälper utöver mediciner? Alltså det är jätteviktigt att man håller igång, och jag har ju gått på sjukgymnastik fram tills den här pandemin brakade loss. Sen har jag ju karantänat mig till stor del, så att jag har ingen sjukgymnastik, men jag motionerar 40 minuter varje dag, och det tror jag är väldigt, väldigt viktigt av delen. Jag är nyfiken på, för att sluta an till boken igen här, men den här inställningen som du säger att du säger ju att du inte riktigt har valt, utan det var något som hände när du fick din
diagnos, att det här var ditt förhållningssätt. Men går det att säga någonting om liksom, förloppet och din sjukdom, vad du tror att det gör just med den där inställningen som du har, som ju ändå är väldigt så här, både hoppfull och ljus, och det finns mycket kraft i den på något sätt. Jag förstår att du inte, det är inte tack vare, eller det är tack vare, men det är inte, du skulle väl förmodligen vilja vara utan sjukdomen. Men på något sätt så låter det som att den har också gjort någonting gott för ditt liv. Ja, skulle jag välja mellan Parkinson och en ny cykel så skulle jag inte välja Parkinson. Ja, nej, det förstår jag, Stefan. Men om du ändå säger, min fråga är egentligen så här, hur mycket tror du att sjukdomsförloppet påverkas av bara en ren, den där inställningen som du har till sjukdomen? Som att du liksom ändå lite har krokat armen den. Det låter i alla fall inte som att det är din största fiende. Låt mig säga så här att jag blir påmind om att jag har Parkinson ständigt. Jag märker ju det hela tiden. Men jag, som jag har sagt tidigare, så det viktiga för mig är vad jag kan göra. Och jag tycker jag kan göra väldigt, väldigt mycket. Mm. Jag jobbar mycket, jag trivs väldigt bra med jobbet. Det är egentligen ganska få saker som jag absolut inte kan göra. Och det är jag väldigt nöjd med. Sen vet man ju inte hur förloppet blir. Det kanske Per kan kommentera sen. Men hittills har det ju, förefaller det gå relativt långsamt hittills. Och det hoppas jag att det ska fortsätta göra. Om inställningen till sjukdomen påverkar förloppet, det har jag inga belägg för. Jag är ju själv cancerläkare och jag får samma fråga beträffande cancer. Mm. Då svarar jag på samma sätt. Det har jag inga belägg för att man påverkar förloppet av sjukdomen genom inställningen till det. Men det kan kanske också Per svara kanske, på. Kanske, och möjligen i alla fall lindra lidandet en smula, kan man ändå tänka sig. Det kan det absolut göra. Inställningen spelar väldigt stor roll. Mm. Men det är något annat än själva förloppet hos sjukdom. Vi ska höra mer, för att ja, det var som sagt en slump att du och jag kände varandra. Och nu har vi dessutom slumpen att det är just din läkare som vi har bjudit in här idag. Så varmt välkommen upp till oss, Per. Okay. Och Stefan, stannar kvar med oss där hemma. Så ska vi, välkommen hit. Ja, tack så mycket. Ja. Mm, tack. Du, först och främst det här undrar man ju då över att det tog så hemskt lång tid. För jag tänker mig, det är väl ett ganska tydligt symptom att man har liksom arm som inte hänger med riktigt. Ja, men det är ofta som så att sjukdomen smyger sig på. Det kan vara så att man, ja, det är ofta så att man har en armpendling som är lite hämmad, som i Stefans fall. Men man kan ha en beslöjad röst och så också. Som, att det är relativt långsamma förlopp för det mesta. Så att det brukar vara en ganska lång, som vi säger, doktors delay ifrån det att man får sitt första symptom tills man får sin diagnos. Kan du visa, det här har du ju en bild. Ja, just det, jag har en bild här. Det här är själva utvecklingen då alltså. Just det, och då diagnosen Parkinsons sjukdom, den baserar sig på att vi undersöker patienterna. Och konstatera att man har en förlångsamning, att man rör sig långsammare. Både när man går och det kan vara när man gör roterande rörelser i en hand eller så. Så det är förlångsamningen. Men sen så är det också då en stelhet som man framförallt känner i armbågs- och handleden. Som vi då noterar när vi undersöker patienten. Som de kanske inte har märkt av så mycket själva alltid. Men som vi då, de har ett så kallat kuggljusfenomen då. Som vi då känner igen. Ja. Och har man skakningar, vilket 60% av alla personer med Parkinson har. Så då, småningom? Nej, då kommer de oftast ganska tidigt. Jaha. Och då får man kanske ofta sin diagnos lite tidigare. Just det, för det är väl ändå det man förknippar mest med Parkinson. I alla precis. Fall för mig som är mer okunnig. Ja, men det är ungefär en 60% som har skakningar. Så vi pratar om två olika huvudformer av Parkinson. En som vi då kallar tremodominant eller skakdominant form av Parkinson. Men en som är då, där man bara egentligen är stel. Mm.
Så att, och har man mer av den här formen som vi kallar då akinetisk rigid form av Parkinson, då tar det oftast längre tid innan man får Parkinson. Men när jag träffar mina patienter så då ställer jag diagnoser på det sättet genom att undersöka. Men sen ställer jag dessutom lite, som jag brukar säga, lite konstiga frågor. Mm. och det kan röra sånt som då också visar på den här bilden att man kan ha, som vi säger, lite icke-motoriska symptom som kan föregå diagnosen, och det är bland annat att man har försämrat luktsinne. Det är väldigt vanligt och det brukar komma några år. Det är inte så att det här gäller alla, men det gäller då betydligt fler som utvecklar Parkinson än liksom den folk som inte gör det. Va? Många är förstoppade och många har också en väldigt märklig sömnrubbning. Och den inträffar då under REM-sömnen när vi då, eller vi alla egentligen, ligger och drömmer. Men då kan man ha det här REM-sömnstörning. Och har man det, då ligger man under den här perioden när man drömmer och fäktar och skriker. Mm. Och det där störs man kanske inte alltid av själv, men sänggrannen kan bli väldigt stört. Ja, visst. Och det kanske är olyckor och det kan vara väldigt dramatiskt, så att man söker för det. Och har man det här REM-sömnstörning, då vet jag då, baserat på vetenskap, att man har en tiofaldigt ökad risk att utveckla Parkinson. Mm. Så sådana här saker, när jag då ställer diagnosen, så ställer jag alltid den typen av frågor. Och det ger mig också ett visst stöd då i att det här är Parkinsons sjukdom. Men om det då är så att man kommer in, man har den här REM-sömnstörningen, alla de fyra som du skriver där, förstoppade depression, och du lägger ihop och tänker, det här skulle kunna vara Parkinson. Är det mer effektivt då? Kan man sätta in en medicin då direkt? Eller? Nej, vi kommer lite till det, tror jag, sen. Det skulle man ju önska att man kunde och då liksom bromsa eller liksom motverka att man utvecklar sjukdomen. Men den typen av mediciner saknar vi. Utan vi har mediciner som framförallt då behandlar de här motoriska symptomen. Och där har vi annars sedan väldigt många mediciner. Men man kan, så att säga, det är ju det förhoppningen är, att om några år att vi kommer ha en bromsmedicin. Och då kommer vi kanske vara ännu mer aktiva med att försöka att tidigt då fånga upp patienter exempelvis med den här REM-sömnstörningen eller sådana som har väldigt dåligt luktsinne och så. Men jag ska fortfarande säga, och det är viktigt, att det framförallt när det kommer till luktsinne och förstoppning, så är det ju som så att det är väldigt många som har de här besvären och aldrig utvecklar Parkinson. Men vi vet att det är riskfaktorer. Det är lätt att känna igen sig på mycket här. Så att... Jo, och inte minst depression är ju också någonting som, där vi vet då, och vi tror att det, eller det tror vi då baserat på vetenskap, att det är så att man får förändringar i hjärnan, i de systemen som rör sinnesstämning och stresshantering och ångest och så. Så att man får liksom en neurokemisk, kan man säga, inducerad depression. Och man vet då att om man har depression, då har man en tvåfaldigt ökad risk att utveckla Parkinson. Samtidigt så finns det betydligt fler personer som har depression än Parkinson. Jaha. Men för Stefan, du är med oss ju. Ja. Du pratade om det här med att du fick mediciner för din depression, antidepressiva, och du har kunnat lägga av dem sen. Alltså jag fick inte för att jag var deprimerad, jag fick för att jag hade ångest för att jag var sjuk. För att han var sjuk, ja, så kan det ju vara. Ja. Jo. Det är intressant att höra Per berätta om det här. Det jag känner igen är ju att jag hade tappade luktsinnet. Det är av dem du har räknat upp som jag känner igen. Gjorde du det? Inte helt. Jag lider inte av det. Nej. Men alltså, men så egentligen då, eftersom det tog lång tid för att få en diagnos här för Stefan och säkert för många andra då, eftersom det är lite diffusa symptom. Mm. Men då kan man säga, nu läget så spelar det egentligen inte så stor roll i bemärkelsen. Nej. Att du kan ändå inte sätta dit en tidig behandling. Nej, vi saknar bromsmediciner. Jag förstår. Mm. Mm. Och sen kom ju då det här du sa, skakningen och stelhet, och sen är det här förloppet då som blir oftast, eller? Precis, det här är ju sjukdomen som utvecklas, och då är det väldigt viktigt att betona det som du har diskuterat med Stefan, att progressen eller hur förloppet utvecklas är väldigt individuellt. Så vissa kan ha Parkinson i många, många år och prestera på väldigt, väldigt hög nivå. Och man dör, så att säga, inte utav Parkinson utan med Parkinson, så man lever ett långt och rikt liv. Men sen finns det, och det är viktigt att betona, det finns en grupp av patienter som får ett mer aggressivt förlopp. Men det där ger sig lite, tycker jag, ofta då med tiden, att man ser då, som jag menar, Stefan nu har fått första symptomen för 10 år sedan, kanske lite drygt till och med. Och då vågar man nog säga att lutningen på den utvecklingen av hans sjukdom är relativt plan då.
Och det är inte som så att man får skov och så riktigt, utan man följer i stort sett en sån utveckling. Men den å andra sidan kan skilja sig ganska mycket åt. Så de här symptomen som jag skrivit upp här nu då med orkeslöshet, smärta, urinträngningar, det är vad vi kallar icke-motoriska symptom. Det är vissa som får det, inte alla. Demens, hallucination och blodtrycksfall, det är långt ifrån alla som får det, åtminstone inom en tidig tidsram. Mm. Det här med överrörlighet, det är lite märkligt. Det är då en överreaktion kan man säga på medicineringen, och det är ungefär hälften av Parkinson-patienterna som utvecklar det. Å andra sidan så har vi vad som sker då. Det är att vi får liksom börja behandla de symptomen. Så vi inducerar det lite med vår behandling, men sen får vi behandla det också. Som men att du var överrörlig och inte hade Parkinson? Man blir överrörlig lite tyvärr av vår medicinering. Ja. Så att det är lite orsakat av oss. Men vi är ju väldigt medvetna och försöker vara försiktiga. Men då, sen så får vi då behandla det i sin tur. Tycker oftast att vi kan hantera det. Men återigen så är det väldigt viktigt att man ser till individ när man behandlar Parkinson. För det är väldigt individuellt, helt enkelt. Jag tycker det är det definitivt, ja. Och det, dels är det med, som jag sa, det här med skakning. Inte skakning är väldigt basalt, men också att det är inte alls ungefär 50% som drabbas av överrörlighet. Och vi har också, jag tror vi kommer tillbaka till det lite också, nu börjat få lite mer insikt i genetikens betydelser. Och då kan vet vi nu att det finns vissa riskfaktorer och riskgener, och det gör också att vi kan vara ännu lite mer målinriktade i vår behandling. För annars, om man tar Parkinson som generell grupp, så vet vi inte varför man får Parkinson i de flesta fall. Men just med de här genetiska varianterna så att säga, då har vi något handtag och vi kan liksom gå på mekanismer på ett sätt som vi kanske inte kunde för några år sedan. Så du har, men livsstilsmässigt då, finns det någonting sånt som påverkar Parkinson? Och där är det, jag brukar säga det att det är oftast känns, när man ställer diagnosen Parkinsons sjukdom, så känns det oftast väldigt orättvist. För att de faktorer som skyddar mot att få Parkinson, det är nikotin, koffein och urinsyra. Och urinsyra, om man dricker riktigt mycket portvin och får gikt och så, då är man så att säga skyddad mot att då få Parkinson. Så att det är oftast liksom renlevnadsmänniskor, eller ganska ofta renlevnadsmänniskor som drabbas av Parkinson. Det hårdrar det lite. Men, det är ju som du säger, intressant. Verkligen intressant. Ja, det är det. Men vad är det intressant det här? För du sa till mig tidigare, det är mycket kaffe vi pratar om. Man ska dricka 3-4 koppar om dagen i skyddan. Nu kommer det dessutom, man har vidareutvecklat den, vad ska man säga, aktiva substansen i koffein också som ett läkemedel. Och japanerna använt det redan i flera år, och nu har det blivit godkänt av amerikanare, kommer förmodligen till Europa. Så att det är någonting i koffeinet som och den typen av mekanism som är bra mot för att förebygga Parkinson, men sen också för att när man har sjukdom och lindra vissa symptom. Men du, det är ofta så att man får när man blir lite äldre ju, vanligast. Ja, det är riktigt. Då undrar jag, Per, för att tänk så här, blodtrycksfall kan man få. Man kan få demens, alltså vem som helst. Ja, jo. Alltså det är så många här, urinträngningar, orkeslöshet. Hur kan man veta att det är kopplat till Parkinson? Det är ett samspel med åldern oftast. Det är precis som du säger. Att det, eftersom medelåldern för få Parkinson är väl lite drygt 60 år. Och sen om man har Parkinson och då kommer upp i 80-årsåldern. Och så, då är det alldeles riktigt. Va? Att det, och annars sen blodtrycket är det lite paradoxalt för oss. För att där är ju som så att blodtrycket brukar gå upp med åren. Mm. Och många får blodtryckssänkande mediciner. Men för oss är problemet snarare att man har för lågt blodtryck. Så vi brukar kunna ta bort de blodtryckssänkande läkemedel. Och i själva verket behöva ge blodtryckshöjande läkemedel. Mm. Märkligt, alltså. Det gör det hela också. Det kan ju tillägga det här individuella. Och hur man då måste se på varje patient som liksom verkligen försöka att förbättra för just den individen. Det gör det hela också väldigt fascinerande, och jag skulle vilja säga stimulerande att jobba med den här patientgruppen. Just därför att man måste fokusera på just den individen. Ja, och att det är lite många olika symptom, och det engagerar många delar av kroppen. Och man måste liksom på något sätt vara det gör, och man kan göra skillnad då när man liksom får till det då, va? Så att det blir bra. Men jag vet att du är glad över din palett av ändå. Ja, just det. Botemedel har vi ju inte tyvärr, men ändå
lindring och medicin. Det ser mycket ut det här. Ja, vi har då, och det här är då mediciner. Så vad som sker vid Parkinsons sjukdom när man får den här förlångsamningen, skakningarna och stelheten, det är att man saknar framförallt en signalsubstans i hjärnan som heter dopamin. Och vad mycket av den här behandlingen då går ut på, det är att ersätta och förstärka den här dopaminärga signaleringen eller det här systemet i hjärnan. Och då har vi en rad olika sätt att göra det på. Men är inte dopamin det också som får oss, alltså det blir man uppskojad av? Ja, precis. Så det här, ja, visst, det är hjärnans belöningssystem ja. Och liksom man blir motiverad och man blir, det är väldigt viktigt. Det är centralt också i sinnesstämning och så. Och det är därför jag sa initialt det här med att den här depressionen som vissa får initialt, det har nog lite att göra med just det, att man får sänkta nivåer av det här dopamin. Men vi har den här en rad olika läkemedel, både i tablettform och sen så småningom så kan vi också ge det infusioner via pumpar. Om man får en sån här, som jag sa, överrörlighet, om man får en överreaktion på läkemedel, då kan man istället ge det en väldigt låg, fin, kontinuerlig dosering. Och då får man inte de svängningarna. Så att jag tycker vi har, och vi kan kombinera de här olika preparaten, och det gör vi då. Och det gör man i alla olika faser av Parkinson. Och det kan den här då kombinationen som ändrar sig lite under sjukdomens förlopp. Och sen har jag också indikerat där att vi har en neurokirurgisk behandling som är helt sensationell. Där man då använder som en pacemaker, kan man säga, och stimulerar då vissa områden i hjärnan. Framförallt en hjärna som är en region som heter subtalamikuskärnan, som är ungefär lika stort som ett risgryn. Nej. och när man gör det så kan man då faktiskt ge en behandling som är bättre än alla de här egentligen tablettbehandlingarna som vi har. Det låter ju helt fantastiskt. Jo, det var ett jättestort genombrott. Det var i nu har det gått 20 år, men det har givits till ungefär 150 000 personer med Parkinson i världen. Men Stefan, jag vet inte om det är för privat, i så fall får du svara nej, men om prata med din medicinering och sådär. Dels, du har inte provat det här. Brain stimulation? Ja. Nej, det har jag inte gjort. Det är ingenting jag ser fram emot. Eller. Det är väl i ett senare skede som det skulle kunna bli aktuellt för min del. Ja, okay, det. Jo, så är det. Det är långt ifrån alla som får det. Och det är ofta, för vi pratar om när man sjuknar in i Parkinson. Ändå som så att för mig som jobbar på Karolinska så har jag, det är inte bara medicin, men jag får ju kanske lite mer en anrikning utav lite yngre patienter. Så då har jag ganska, jag ställde en diagnos på en patient som var 76, som var född 1976 förra veckan. Och som då är 44 år. Han har haft symptom precis som Stefan då under några år också faktiskt, för övrigt haft problem man tyckte att det här kunde vara stressrelaterat och så att han det hade varit en doktors delay på det sättet. Men hur som helst så får man diagnos då när man är 45 kanske, då har man ju många, många år med sjukdomen och då kan framförallt sån här deep brain stimulation bli aktuellt. Men annars, Stefan, då har det märkts liksom, för jag förstår att man kan kombinera så här, märker du när du har fått en bra kombination mediciner? Ja, det märks. Men det är ganska subtila förändringar så att säga. Men Per är en väldigt samvetsgrann doktor och har provat olika varianter på mig. Så då framkommer det ju så att säga vad som är den mest optimala behandlingen. Jag vill passa på att säga också att Per var inte den som utredde mig initialt. Nej, det trodde vi inte heller. Du, Per, du forskar ju och är väldigt fascinerad då av det, på det här forskningsområdet. Mm. Vad är det egentligen din forskning går ut på? Ja, min forskning, det huvudsakliga är väl att vi inom fältet försöker hitta en bromsmedicin. Och min forskning är inriktad på, jag kan gå vidare till nästa bild och berätta lite om, först kanske generellt lite hur man ser på det, hur man ska försöka hitta en bromsmedicin. Och sen är det också på slutet en bild som är lite mer riktad till min forskning. Men det här, vi har de här hjärnbilderna som vi ser från sidan då, där man ser det här röda. Och det är någonting som heter levikroppar som är proteinklumpar
som man då finner hos patienter med Parkinsons sjukdom. Vi ser, var finner man dem? Då ser man här då att först hittar man det faktiskt i mag-tarmkanalen, luktbulben, och det korrelerar lite med... Vad är luktbulben? Här, ja, det är lukt, alltså det är det som luktsinnets, ja just det, hjärnans förlängning då så att säga, som känner alla lukter. Är det det som gör att det kan falla ifrån luktsinnet ja, då? Ja, så man hittar, det är så man tror. Det är lite tillrättalagt, det kanske inte riktigt är så här enkelt hos alla. Men hur som helst så hittar man de här leverkropparna, de här proteinklumparna då, initialt i luktbulben, ofta i mag-tarmkanalen och i hjärnstammen. Va? Och sen så det här röda, då, det vandrar det uppåt då, och så engagerar det dopamincellerna, och det är då man får sin Parkinson. Så det är det vi kallar lite mellan där premot och tidig fas. Va? Men vet du varför det vandrar upp i hjärnan? Nej, det är ingen som riktigt, exakt hur det vandrar också är inte någon som riktigt faktiskt känner till. Så det måste man beforska. Det har inte bara att göra med att det är nervceller som är så att säga, som bildas, som vi säger, synaps eller kopplingar mellan varandra. Så det är inte bara kopplingsberoende mekaniskt, utan det är någonting att vissa nervcellsgrupper är mer sårbara. Jo, det är väldigt, och väldigt återigen fascinerande, och anledningen till att vi tror att dopamincellerna är så sårbara och kan då ge, och det är det då som ger upphov till de här motoriska symptomen, det är att det är en liten cellgrupp som sitter just lite där i, ja, mitt i hjärnan där, men de har väldigt, väldigt långa nervtrådar, och varje cell har massvis med nervtrådar, så att de konsumerar väldigt mycket energi. Aha. Och de har en väldigt hög, som vi säger, fyrning också, så att de är väldigt energi, som är, på de delar sig, eller? Nej, fyrning, alltså det är hur de kommunicerar. Man kommunicerar liksom genom att vara elektriskt aktiva, va? Nervceller. Va? Och då konsumerar de väldigt mycket energi, och det gör att de förmodligen är extra sårbara. Mm. Att de så fort de blir så att säga lite, får de här proteinklumparna som de måste ta hand om, så klarar de inte det, och då tenderar de att dö. Men om vi tittar då där nere på, sen som jag har skrivit också där, då är det ett protein som heter synuklein framförallt som bildar de här proteinklumparna i leverkropparna. Och då kan man se här hur det här synukleinet först är liksom, ja, monomärt och enkelt, och sen så tenderar det att bilda de här olika formerna där det grupperar sig tillsammans och det felvecklas. Och sen blir det då till slut olösliga proteinklumpar, och då har jag en bild där också på hur, i den första publikationen jag beskrev det här, hur det ser ut då, när man har haft Parkinson kanske i 30 år då. Mm. Men vad man gör inom fältet är att man försöker då hitta bromsmedicin genom att bromsa dels att de här proteinklumparna bildas, och det gör man då dels med olika kemiska substanser, men också med någonting som heter antikroppar. Mm. Så det är jättemånga, och här är jättemånga akademiska grupper och läkemedelsföretag, och väldigt, väldigt aktivt just nu. Och det kommer komma stora rapporter om hur lyckosamt det här är under nästa år och året därpå. Fortsätt du, så ska jag... Och sen så är det min forskning. Ja, den vill vi komma till. Jag får bara ställa kort innan dess. Ja, vi kan ta det sen. Jag är bara nyfiken på den här levikropparna och forskningen då kring det, och bromsmedicin. Mm. Vad är det? 7 miljoner sa du i världen? Ja, 7 miljoner. Och i Sverige 10? 000. Nej, 25 000 ungefär. Mm. Men det är ju en stigande siffra, för att Parkinson är en sjukdom som framförallt, den största riskfaktorn är faktiskt ålder. Ja. Så att det blir fler och fler som får Parkinson. För vi blir så gamla nu, så vi får allt möjligt. Mm. Men du, kan forskning på det här området gynna annan hjärnforskning, alltså med hjärnans sjukdomar? Det är en väldigt bra fråga. Det gör det, tror jag. För att många sjukdomar, vi har hört talas om Alzheimers sjukdom, ALS, många av de här som vi kallar neurodegenerativa sjukdomar beror på sådana här proteinansamling eller proteinklumpar. Och då är det som så att gör man ett genombrott och kan minska så att säga att de här klumparna bildas inom en av sjukdomarna, då kan det säkert också påverka utvecklingen för läkemedel för andra sjukdomar. Så att vi går och väntar på en catch-up-effekt på något av de här områdena. Det är så ju kan det intressant säkert, ändå. Ja, det är väldigt spännande. Det för jag är tänker mig att det finns ju vissa sjukdomar som kanske är lite mer begränsade, inte så många som har. Och då kan ju forskningen få svårare att komma fram där, eller... Ja. För det blir inte lika intressant. Vi har en grupp där som jag också ser, och det har ju mycket att göra med, som jag också känner väldigt varmt för att jag tycker att där har de inte samma former av symptomatisk behandling. Det är något som heter atypisk Parkinson. Ja. Och de kommer, och jag följer många av dem. Och där är det som så att där är det, så fungerar inte de symptomatiska behandlingarna lika bra. Och sen är sjukdomsförloppet snabbare. Mm. Och
Men då är det mycket mindre patientgrupper, så att läkemedelsföretagen är mindre intresserade av att stödja forskning på det. Men där hoppas vi, och det är mycket akademiska initiativ och så också, att vi får genombrott och kan hjälpa dem väldigt snart. Också dem. Nu ska du berätta om din forskning. Ja, då kommer vi vidare till den sista delen av bilden. Och det har att göra med det här att jag har intresserat mig för att när man gör forskning så gäller det liksom att hitta liksom angreppspunkter, och då är det ungefär 5% av de personer med Parkinson som kommer till mig som har någonting i mutationen gen som heter GBA. Och vi kallar det där GBA Parkinson då. Och då har man en speciell dysfunktion i de här lysosomerna, alltså de delar av cellen som tar hand och bryter ner just felvecklade proteiner som har klumpat ihop sig. Och så att då vet man att när man har såna här GBA-Parkinson, då får man ännu mer av det här leverkropparna och de klumparna. Och då försöker jag på olika sätt i just de här patienterna som jag vet har den här dysfunktionen stimulera på olika sätt den här GBA-funktionen. Mm. Och då har vi dels att vi tittar på hur olika hur vi kan reducera olika fetter som ansamlas i lysosomerna, hur vi kan, och vi minskar mängden av dem, om vi kan då få mindre av det alfa protein leverkropparna. Mm. Och sen också om vi kan stimulera det här GBA med några kofaktorer. Så det är min väldigt riktade forskning. Och sen, i och med att jag ser patienter till vardags, så bedriver jag också en del forskning som ändå är mot symptom. Då. Mm. Så exempelvis vi nämnde det här med överrörlighet. Där har jag en del studier. Jag är intresserad också av att försöka hitta läkemedel som motverkar att man utvecklar demens. Mm. Och så att jag har också lite sån här, men det stora skulle ju vara att hitta en bromsmedicin för fältet. Och jag har det här med den här GBA-Parkinson är lite det jag inom det området fokuserar på. Det låter väldigt spännande. Ja, tack. Och fascinerande. jag tycker och själv. Jättesvårt. Hur testar man det här? Alltså, det låter som du testade på patienten. Jag har ju den fördelen då att jag har liksom en dubbel skolning. Att jag är dels basal, jag liksom alternerar lite kan man säga, oscillerar. Och det har varit väldigt framgångsrikt för mig genom att jobba som läkare. Men också då ha en mer laborativ verksamhet. Så, så jag har två olika hattar kan man säga. Mm. Och då den här lite mera, och det är lite viktigt man tänker så. För att då har jag den här lite innovativa hatten när jag är i labbet och man gör. Men då gör man ju saker i cellkulturer och så. Men sen har jag ju möjlighet också då, och då har vi gjort det någon gång, att ta upptäckter från labbet som känns väldigt robusta och som känns säkra och som känns trygga, att faktiskt göra studier kliniska studier. Så det gör jag också, är väldigt aktiv där också. Mm. Men jag tycker att det är ett väldigt stimulerande upplägg för mig. Ja, det är väldigt spännande att prata med dig. Ja, tack. Och vi önskar att vi hade mycket mer tid. Det har vi inte, men Stefan, har du någon fråga du vill skicka med till Per? För det första vill jag säga att Per är en väldigt kompetent forskare. Vi är ju kollegor på Karolinska institutet. Han är en spjutspets inom sitt område, vill jag understryka. Mm. Den undrar vi naturligtvis, den 10 000 kronors frågan är, när kommer det en behandling och hur kan den se ut som bromsar utvecklingen? Mm. Nej, de här då, framförallt antikroppsprövningarna då, där man försöker att påverka alfasynuklein, och det är jättestora läkemedelsföretag, jag menar Roche, Biogen och Lundbeck och väldigt många. De kommer att presentera resultat under nästa år och året därpå. Och även lite det där som jag pratade om med det här GBA-Parkinson, där är också, har vi varit med i en studie där man tittar just på det här med hur lipider och fett påverkar liksom ackumulering av alfasynuklein. De kommer också komma med resultaten under nästa år. Så att det är en väldigt spännande tidsperiod. Samtidigt ska man komma ihåg att hittills har det varit svårt att ta fram bromsmediciner. Men jag hoppas på en catch-up-effekt och att den kan komma redan som inom ett par år. Åtminstone kommer vi ha väldigt mycket mer information då. En sak som gör det lite svårt att utveckla läkemedel mot Parkinson, det är att sjukdomsförloppet är så pass långsamt. Så man måste ha väldigt mycket tålamod och följa då personer med sjukdomen under en lång tid. Och det har ju inte läkemedelsbolag med sina kvartalsrapporter och så. Så att det är ganska många
studier som fallerar lite på det också, att man inte riktigt har det tålamod att följa under tillräckligt lång tid. Desto viktigare då för givarna att ha det tålamodet. Jo, det är det. För att de anslagen behövs, pengar behövs. Varmt stort tack. Ja, tack. Så spännande, så mycket jag har fått lära mig här som jag inte hade en aning om. Och förhoppningsvis ni där hemma också. Och ett stort tack, Stefan. Tack. Ett nöje att ha dig med. Innan jag säger tack till alla så tycker jag vill börja med en liten reflektion kring hur, när vi pratar om vikten av forskning och hur viktigt det är att lära sig mer om hjärnan, så tycker jag att det blev så tydligt när Per berättade om dels att han har flera angreppssätt i sin forskning, och trots att vi har så många terapier eller behandlingar, för vi har en hel palett, så är vi långt ifrån i mål. Så att det tydliggör, och det här är ju bara ett exempel på en diagnos och en del av diagnosen. Det var så många olika symptom och så. Så det egentligen bara belyser vikten av att vi får forska vidare och att vi verkligen behöver mera medel, eftersom hjärnan är så underbeforskad idag jämfört med många andra kroppsdelar. Och när man, precis som Per sa, att när man, om man får en framgång inom i forskningen inom en diagnos om Parkinson till exempel, så kan det mycket väl betyda att det också är en framgång inom andra diagnoser. Pratar man just om Parkinson så är ju Alzheimer ett sådant exempel. Så vi är ju så ett stort behov av mera medel. Så jag vill tacka alla där hemma som har suttit och tittat, eller var ni nu har varit. Och tack då återigen för allt stöd som Hjärnfonden får. Tack Per, tack Stefan, Eva, men också Kattis. Tack för det. Ja, tack. Stort tack. Tack och tack, och ha en fortsatt fin eftermiddag och kväll. Tack för oss. Ja, ja, hej, hej.